ikväll tänkte jag också här då att vi ska jobba med en Västerdalslåt. En variant på Vårvindar friska. Och den liksom melodi, det är ju en sång egentligen som vi tänker nu. Men den finns då i olika låtområden. Den finns i Västerdalarna, den finns i Leksand, den finns i södra Dalarna. Västerdalarna, då går den i G-moll. Och jag spelar den en gång så du kan avgöra om det är någonting som du vill lära dig. Och jag vet inte hur konsekvent jag är när jag spelar den här, men för det var väldigt länge sedan. Sakta, någorlunda lika som jag gjorde alldeles nyss. Fast jag kommer inte ihåg. Men reprisen.
och det blir också lite för mycket. Så ibland, istället för det där korta, så tar jag en lös sträng. Eller kanske till och med två, om det är ett G-mollackord. Alltså G, D, bass. Jag provar en gång och försöker att variera ungefär som jag gjorde första gången. Nej. Inte hur jag ska spela, om jag ska bara spela meloditoner, för det är vissa sådana som är lite grann. Så jag tar den en gång nu, sista, sakta med allt, hoppas jag. In på en annan låt.
den här lektionen tror jag inte du får så mycket. Nej, men jo, du får det här att det är inte säkert att det alltid blir lika. Lika är ingen tradition, utan tradition är så där var det en gång, och nu blev det så här, och nu blev det så här. Och det är din version. Din version är viktigare än min version. Det är min åsikt. Din version är viktigare än min version. Vår vinnarfriska, Västerdals stil, G-moll. Som räknas. Din version är viktigare än min. Ha det så bra och vi ses när vi råkas.